svenska världsmästarna är klara för VM-finalen. Vilken service av Gio. Oj, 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 oj. Jag ser, när jag tittar åt höger på TV-läktaren så ser jag Yangs reaktion. Och den är fortgiven. Den är beundrande. Efter. Det här är lite utspelning. Detta är nästan så att Wallner gör kinesen förnedrad. Det är 27. Oj, oj, oj. Sätt på headset på Yang Jialiang. Jag måste fråga vad han säger om det här också. För det här är favoritspelstil. Oh. Att detta är samma gubbe. Lupelescu, som är den som ska spela sista singelmatchen om. Nu bara kan se till att det blir en sån. Nu håller han på så här. Så är vi framme vid ett avgörande om 5 minuter nästan. Här går det ruskigt men. Oj, oj, oj. För mycket, ja för mycket. Det är nästan uppvisning nu, så är det bra för dig. Det måste kännas skönt igen. I tid räknat. Jag har inte sett annat. Det är ett par hundra, ett par tusen.